också till nya vedspisregler som skapat reaktioner. De nya reglerna gäller från 1 juli i år och innebär att man inte får sätta in gamla vedspisar i nybyggda hus för att möta EUs hårdare utsläppsregler. Boverket har formulerat direktiven kring frågan som har blivit glödhet. Nytt bränsle det fick beslutet när Boverket ville införa en skrotningspremie för att strypa andrahandsmarknaden av vedspisar. Då blev det protester och protesterna fick bostadsminister Peter Eriksson att backa om den här skrotningspremien. Men även då om vändningen får stöd av kritikerna så rasar upproret mot att inte tillåta äldre vedspisar i nya hus. Dock så kommer bostäder med högt kulturvärde att kunna undantas från reglerna.